Så här på Långmyre vineri vi har planterat 5 olika sorter. Och de är alla hybridsorter. Det betyder att det finns en vanlig druvor som kan vara Merlot eller Tokai Friulano. Och de är korsade. De är korsade med pollineringstekniker och med resistenta druvor, vilda druvor. Så det betyder att våra druvor är båda anpassade för att göra bra vin. De gör en bra frukt, men de är också resistenta. Så det betyder att vi behöver ingen besprutning. Och det betyder att alla viner kommer att ha kravcertifiering som är jätteviktigt för oss. Och de är super miljöfriendly. Så den här 5 korsningar är 2 olika korsningar av Tokai Friulano, som är en gröna druvor från norra Italien, och en Sauvignon Blanc korsning. Och vi har också 2 blå druvor, en Merlot korsning och en Cabernet Sauvignon korsning. Så när vi skulle välja de här sorterna så började vi först kolla vilka sorter som fanns använda i Sverige. Och här använder alla de här hybridsorterna som då är resistenta mot sjukdomar och är väldigt miljöanpassade. Men vi föll inte riktigt för de smakerna som fanns och de kvaliteterna som vi hittade i vinerna, utan kontaktade en plantskola i Italien istället för att se vad de hade att erbjuda. Och vi har arbetat då med en plantskola som heter Vivai Rauchedo, och det är en av världens största plantskolor för vindruvor. När vi hade fått tillbaka alla våra resultat från laboratoriet för våra jordprover och vi hade analyserat all data för vädret, så gav vi dem en lista med förutsättningarna på det vin vi vill göra och de förutsättningarna vi har på Långmyre. Då kom de tillbaka till oss med en lista på kanske ett 10-tal sorter som de trodde skulle passa. Och då gjorde vi ett studiebesök dit. Vi fick besöka både odlingarna för att se att de växer på det sättet som vi vill att de ska växa. Och sen hade vi även en provning för att se att vi tycker om vinet som man kan göra på de sorterna. Turligt nog så visade det sig att de sorterna vi föll för mest under vinprovningen var också de som var bäst anpassade för det klimat och de förutsättningarna vi har. Så det var så vi hamnade med de här 5 sorterna. Vi ser fram emot att testa fler sorter eller också skala ner och hitta precis det som passar absolut bäst på Långmyre vineri. Och vi hoppas att fler tar efter.